Best for soil, kompostkvalitet. Hej, jag heter Jacques. Jag är forskare på FIBL och jag har forskat om kompostkvalitet och kompostanvändning i över 30 år. Idag kommer jag att visa dig i den här filmen hur du bedömer kvaliteten på en kompost med enkla metoder. Detta för att avgöra vad komposten kan användas till. Här har jag ett kompostprov. Det är viktigt att provet är homogent så att det representerar hela komposthögen. Därför måste delprover tas från hela högen och sedan blandas noggrant före analysen. För att bedöma kompostkvaliteten kommer jag att titta på två faktorer. För det första använder jag enkla kemiska mätningar för att analysera parametrar som varierar under komposteringsprocessen. pH, salthalt och kväveföreningarna ammonium, nitrit och nitrat. För det andra gör jag biotest med växter, närmare bestämt krasse, för att se hur de reagerar på kontakt med komposten. För den enkla kemiska analysen kommer jag att göra två extraktioner. Den första är med vatten för att mäta kompostens salthalt. Den andra extraktionen görs med kalciumklorid för mätning av pH och halterna av ammonium, nitrit och nitrat i komposten. Jag fyller på 500 ml vatten i denna kolv. Sedan tillsätter jag 50 gram kompost. Sedan häller jag 500 ml kalciumkloridlösning i en annan kolv och tillsätter också 50 gram kompost. Jag försluter kolvarna ordentligt innan jag skakar dem i en timme. Nu skakar jag de två kolvarna med 50 gram kompost i 500 ml vatten eller kalciumkloridlösning i en timme. Kompostens pH-värde mäts i kalciumkloridextraktet före filtrering. Generellt varierar pH-värdet i färsk kompost mellan 8 och 8,5 och i mogen kompost mellan 7 och 7,5. Nu ska jag filtrera de två extrakten för nästa analys. I vattenextraktet mäter jag salthalten. I kalciumkloridextraktet mäter jag nitrit, nitrat och ammonium. Filtreringen tar lite tid, 1-2 timmar, för att få tillräckligt med vätska för analysen. Därför måste du starta analysen på morgonen om du inte vill avsluta sent på kvällen. Nu har jag tillräckligt med vattenextrakt och kan därför mäta extraktens elektriska konduktivitet. Det ger oss information om kompostens salthalt. Jag har nu också tillräckligt med kalciumkloridextrakt och går vidare med mätningen av nitrit, nitrat och ammonium. Först nitritanalysen. Detta är en apparat för snabb mätning av nitrit. Den är mycket enkel och kan användas i fält. En testremsa doppas i extraktet och sätts sedan in i apparaten. Efter 15 sekunder visas resultatet på displayen.
I detta extrakt har vi ingen mätbar nitrit. Det är ett gott tecken. Nitrit visar annars att anaeroba förhållanden rått i komposten, vilket vi inte vill ha. Analysen av nitrat tar lite längre tid, 60 sekunder. Om några sekunder kommer jag att veta hur mycket nitrat som finns i extraktet. Detta värde kan användas för att beräkna nitratinnehållet i 1 kilo torkad kompost. Analysen av ammonium är lite mer komplicerad. Jag häller 5 ml extrakt i en liten bägare. Sedan tillsätter jag 10 droppar reagens 1. Följt av en sked reagens 2 till bägaren. Efter skakning för att lösa reagens 2 använder jag en remsa igen för att göra testet. Detta test tar 8 minuter. För biotest med växter använder jag krasse. Jag kommer att göra 2 olika tester med växten. Först det öppna testet. Jag använder små plastkrukor med en diameter på 9 cm. I detta test får krassen svara på direkt kontakt med komposten. Sedan till det slutna testet. Till det kommer jag att använda plastburkar. De fylls till hälften med kompost och tillsluts sedan hermetiskt. I detta tillstånd kommer krassen inte bara att reagera på kontakten med komposten, utan också på de gaser som den alstrar, särskilt om den inte ännu är mogen. Därför är det andra testet mycket känsligt, medan det första är mindre känsligt. Den testade komposten jämförs alltid med ett referensunderlag. Denna referens är ett torvsubstrat tillsatt med mineralgödningsmedel för att ge stabila svar över tid. För det öppna testet fylls 3 krukor med komposten och även referenssubstratet. Detta för att säkerställa testets kvalitet och pålitlighet. Mängden som används för det slutna testet är 500 ml i en burk med 1 liters volym. Sedan lägger jag cirka 1 gram krassefrö i varje kruka. Jag väger inte fröna, men jag använder en kalibrerad sked. Jag fördelar frön över hela ytan i krukan. För det slutna testet tillsätter jag också 1 gram krassefrö. Det är viktigt att fröna placeras längs kanten, för jag kommer att mäta rotlängden i detta test. I det öppna testet kommer jag att mäta växternas vikt, i det slutna testet rotlängden. Resultaten jämförs alltid med referenssubstratets resultat. Det låter oss jämföra resultat från tester som utförts vid olika årstider, på sommaren eller vintern, även om miljöförhållandena inte var de samma. Sedan fuktar jag komposten ordentligt och försluter burkarna hermetiskt. Samma sak naturligtvis med det öppna testet. Det viktiga här är att täcka krukorna med plast till fröna grott, vilket tar 24 till 48 timmar.
Annars kan kompostytan torka ut och då gror inte fröna. Det kan då felaktigt tolkas som ett problem med kompostkvaliteten. Det är viktigt att ge alla krukor och burkar tillräckligt med ljus, men inte direkt solljus. Annars blir det för varmt i burkarna och då växer inte växterna, de blir kokta. Här är växterna efter 7 dagars tillväxt. Som ni kan se växte krassen på referensunderlaget mycket bra. Däremot hämmade vissa komposter, som den här väldigt färska komposten, krassens tillväxt. Omvänt så växte krassen ganska bra på en mycket mognare kompost. För utvärderingen av det öppna testet mäter jag vikten på groddarna. Jag skar av dem 1 centimeter över jordytan. I det slutna testet kan du här se den goda tillväxten av rötter i referenssubstratet, medan tillväxten på vissa kompostsubstrat var mycket sämre. Detta test är uppenbarligen mer känsligt än det öppna testet. För utvärderingen mäter jag rötternas genomsnittliga längd. Sedan beräknar jag procentandelen av rotlängden jämfört med rotlängden på referensunderlaget. För tolkningen av testresultaten hittar du referensvärden på Best Foresights faktablad om kompostkvalitet. Det är fritt tillgängligt på Best Foresights webbplats.